God morgon alla underbara människor. Den här dagen har jag verkligen, verkligen längtat efter. Vi ska överraska min älskling och nej, jag är så taggad, han vet ingenting. Alltså det ska bli så kul. Hej guys, hur mår ni? Jag är jättenyvaken och jättetrött. Jag vet inte om ni ser, alltså ser ni kaoset? Dogge har rensat sin garderob. Oh my god, det ligger så mycket kläder på golvet just nu. I alla fall nyvaken och väldigt hungrig. Saken är den att jag glömde äta middag igår. Alltså jättekonstigt att Amira Kroti glömmer en måltid. Alltså det är inte ofta det händer. Så jag vaknade och bara såhär, oh my god, I'm hungry. Dock orkar jag inte hålla på och bre mackor och shit. Så jag funderar på om vi ska ner till konditoriet. Här nere liksom där jag bor. Tänkte vi kan köpa någon mysig macka eller så. Så kan vi sitta där och äta frukost ute. Det kan vara mysigt. Så tar jag med mobilen, kan svara på lite mail och få sånt gjort. Jo, vet, guys, det tycker jag. Vi rör oss ner, jag ska bara klä på mig. Överraskningen som jag pratade om innan, jag kommer berätta lite mer om den senare i vloggen. Men jag menar, guys, det här vill ni inte missa, så jag lovar. Jag är så taggad. Sen tänkte jag att vi ska sätta oss, när vi äter frukost så ska vi öppna paket tillsammans. Det är någon av er, antar jag, som har skickat post. Gud, det är typ lite kyligt idag. Jag undrar om vi ska sitta inne. Jag hade tänkt sitta ute, men... ja, vi får se. Vi ska se vad de har för gott, guys. Några mackor här. Vi får se vad det kan... åh, jävlar. Den där såg aktuell ut. Så, guys. Det blev en kopp kaffe. Det blev ett kokt ägg med kaviar. Och sen en stor bagel med typ allt på. Ost, kalkon, massa grejer. Men jag tänker att vi ska börja med att öppna paketet. Nej, vad fin. Kolla, alltså fan vad jag älskar er. Ni är så jävla duktiga. Jag ska försöka rätta ut den lite bara. Så, ser ni? Jättefin. Alltså jag älskar att få sånt här. Alltså jag älskar det så mycket. Tack snälla, har du någon namn? Men gud, jag måste ju tacka dig. Men åh, det stod ingen namn med. Hur som haver, tack så jättemycket, verkligen tack. Guys, jag sitter och pratar med Marcel. Han kommer hem idag. Alltså Marcel, hur länge har vi inte sett varandra på? Vad, gud vad du ljuger. Men Marcel, jag har också varit bortrest. Gud vad han är koko och driver du. Han bara, vi har inte setts på en vecka. Man bara, Marcel, vi har typ inte setts på 3 veckor. Alltså gud vad stört. Gud vad kul. När landade du ikväll? Sent. 23:12. Jag kommer träffa Marcel först imorgon. Just för att han landar väldigt sent. Så att inget gör åt saken. Så att jag sa till honom, jag bara, du åker hem. Du lägger dig direkt i sängen. Så att du är pigg och glad imorgon. Och då ska vi leka. Mm. Marcel, jag spillde kaffe. Jo, oj. Nej, men gud vad jobbigt. Alltså typ mycket. Hur som har vi, guys. Marcel kommer och han kommer väldigt sent. Men jag har saknat honom till döden. Alltså jag har saknat ihjäl mig typ. Så att imorgon ska vi äntligen träffa Marcel. Och jag kommer självklart vlogga. Alltså shit, guys. Alltså solen är så jävla stark idag. Jag i alla fall käkat upp min frukost. Alltså gud, my eyes. Jag har käkat upp frukosten. Kacklar fortfarande med Marcel. Jag tänkte att vi ska upp en snabbis för att jag måste ha energidricket. Alltså tanken var att jag skulle ta med mig en Nocco dit. Men jag glömde det. Så jag ska svepa en energidricka. Och sen ska vi till Splay-kontoret. De har hört av sig typ, alltså på riktigt så här 3 gånger. Bara, kan du snälla bara komma och hämta din post? 2000 years later. Shout out till alla människor som är bra på att ta tag i saker. Alltså, wow, jag är så avundsjuk på er. När jag kom upp från frukosten, då var klockan ungefär 10. Och tanken var att jag skulle typ så här, för jag duschade sent igår kväll. Så att jag hade inte planerat liksom duscha nu på morgonen. Så tanken var att jag skulle upp, byta om, eller liksom klä på mig och sen dra. Klockan 10 kommer jag hem. Klockan är 13:40 och jag har precis bytt om från shorts till jeans. Det är det enda jag har gjort.
Jag förstår inte vad det är fel på mig. Det enda jag har kvar nu är att borsta tänderna, vilket borde betyda att jag är klar om några timmar, om det går som det går. Men som sagt, jag ska till displaykontoret, hämta lite post som ni har skickat. Super, super kul. Som vanligt kommer jag sätta mig där direkt och öppna lite post tillsammans med er. Så gör vi det tillsammans. Och ska vi ta och berätta den här lilla överraskningen nu? Som ni kanske vet, eller troligtvis har sett i min vlogg, så överraskade Marcel mig när jag kom hem från Israel och Tel Aviv. Han hade ställt upp så här massa bilder på oss här hos mig. Alltså han hade varit hemma hos mig när jag var alltså utomlands. Vänta, vad är det här? Nej men sluta. Nej men lägg Marcel. Så att självklart bestämde jag mig redan då att när Marcel kom hem från Spanien, han om någon förtjänar en överraskning, alltså självklart. Så jag har pratat ihop mig med Joel. Och det är så att jag och Joel ska hämta en hyrbil ikväll. Alltså Marcel vet ingenting. Vi ska hämta en hyrbil ikväll. Och sen när Marcel landar på Arlanda ikväll klockan 22:15 på natten, då tror jag han att han ska ut där från flygplatsen, in i en taxi och raka vägen hem. För när han kommer så kommer jag och Joel stå där med en stor skylt där det står Marcel i glitter och bara välkommen hem. Och självklart erbjuder honom skjuts hem till den. Så jag hoppas han blir glad, han kommer inte få någon choklad, ingen energidricka. Men vi kommer stå där och mota honom med öppna armar och välkomna honom hem. Alltså jag är skittaggad. Jag har ju pratat med Marcel typ så här flera timmar idag. Och han tror ju att när han kommer dit så ska han ta en taxi, raka vägen hem. Han har ju till och med sagt det. Han bara, snälla, snälla, kan jag få ringa dig när jag landat? Så kan du göra mig sällskap i taxin. Och jag bara, men självklart, det är det minsta jag kan göra. Men jag kommer stå där och vänta på honom. Alltså jag är jättetaggad. Jag tror... jag ska kolla lite, men jag tror jag ska svänga förbi Panduro och köpa ett sånt här stort, stort vitt papper. Och så ska jag skriva Marcel i typ så här rosa glitter eller någonting. Man måste ju liksom välkomna honom ordentligt. Jag undrar om vi ska rocka någon ballonger också. Jag tror faktiskt det. Andreas ska eventuellt följa med. Han är lite osäker på hur planerna för hans kväll ser ut. Men eventuellt ska han följa med. Jag hoppas det. Marcel kommer bli skitglad. Han är typ så här smygkär i André. Men vem är inte det? Alltså detta är verkligen min outfit i ett nötskal. Ett par tajta jeans, gärna så tajta att jag så här knappt kan andas, alltså då är jag nöjd. Och så bryter jag kontrasten med en enormt så här stor, slapp, pösig, tjock tröja. Alltså det här är min liksom ultimata outfit. Det kan inte bli mer Amir än vad det är just nu. Men vi ska på med skorna och sen ska vi röra oss mot splaykontoret. Jag har ju inte fått i mig någon lunch, så jag tänkte att vi går in på pressbyrån och rockar typ så här korv med bröd. Alltså guys, jag pann springer runt så här på stationen med så här korv med bröd, så att skål, vi sitter på pressbyrån och avnjuter en lyxig lunch. Jag längtar tills vi ses imorgon, Marcel. Glöm inte ringa mig när du landar ikväll så får du sällskap i taxin. Alltså han skojade inte på pressbyrån när han sa att Diablo var starkast. Alltså hade jag sugit av någon nu, den kuken hade fått brännskador. Guys, ni vet att man alltid måste vara redo vart man än ska, så att jag har självklart en Nocco i ryggsäcken. Jag har kommit in till stan nu, men saken är den att varje gång jag har varit på splaykontoret har jag kört bil dit. Så att det är första gången jag tar mig dit kommunalt och I'm sorry, jag vet liksom inte vart jag ska. Marcel försöker vägleda mig i telefon så bra det går. Men vi skulle ju förbi Subway, vi sa det. Ja. Och sen i korsningen därefter är jag typ framme då. Det är båda gott guys, jag tror vi är väldigt, väldigt rätt. Gud, det bara skvätter energidricka på mig. Den här har satt sina spår skulle jag säga, för att jag håller på att kissa på mig. Alltså vi måste på toa nu. Nu är vi framme, släpp in mig. Hallå. Så guys, här har vi min låda. Ska vi se vad vi har för kul här inne. Så guys, då har jag precis satt mig ner för att öppna paket tillsammans med er. Tyvärr kommer inte jag hinna öppna liksom allt framför kameran, för att då blir det här världens längsta vlogg. Och det jag bestämt mig för är att jag ska öppna, med er öppna paketen som innehåller någonting. Alltså liksom som att man känner att det finns något här i. Det hade kunnat vara för att jag är en materialist. Dock är det inte så. Utan jag tänkte att, vad blir roligast för er att titta på? Ska ni sitta och titta i en halvtimme när jag sitter och läser brev? För jag blir ju glad, jag menar jag tar åt mig, jag liksom fylls av kärlek. Men för er som tittare tror jag inte det blir så kul att titta på när jag sitter gömd bakom ett papper och bara läser. Så därför tänker jag att vi öppnar saker som jag kan visa er, så blir det roligare för er. Och som ni vet, resten kommer jag öppna hemma, självklart. Men att här och nu, så, ja men för er skull. Alltså, vad är det här? Det är öppnat godis.
Alltså ni vet att jag älskar, alltså jag är sån här gammal tant. Ni vet såhär mormor, morfar, farmor som bara blir såhär superglada för teckningar. Det, jag kommer ihåg när man var liten, det är såhär, vad man än gjorde, gav man en teckning, de är världens gladaste. Och jag är likadan, alltså jag blir såhär bara helt känslosam när ni, alltså kolla, alltså ser ni. Har vi någon namn här så att jag kan tacka personen? Anton, tack så jättemycket Anton. Vad kan den här rullen vara för någonting? Det var spännande. Oh! Holy mother of God. Oh my God. God, ser ni? Alltså den här var sickening. Alltså de har fått med allt som representerar mig. Undrar vad det här är för något. Är det sån här... Det är super, super trendigt just nu att göra egen slime. Slime recept har hon skrivit. Alltså, kolla! En orange och en röd. Sen har jag fått med som en liten vätska. Det står säkert vad jag ska använda vätskan till. Men om du inte gör det och du vet om varför den här kom med. Berätta jättegärna så att inte jag förstör den. Alltså älsklingar, älsklingar, älsklingar. Tack snälla, snälla. Åh, här är ett till paket från Malaika. Det var väl hon som skickade ett innan. Visst har jag läst upp? Nej men lägg... Älsklingar, lägg av. Kolla. Det är mer läppstift. Alltså guys, ni behöver... Alltså verkligen inte. Alltså ni behöver inte lägga pengar. Skriv ett gulligt brev. Alltså tro mig, jag läser verkligen allting. Rita en gullig teckning. Jag älskar sånt. Självklart, alltså det här är jag supertacksam för, men slösa inte era pengar och alltså köp saker till er istället, okej? Okay. Här har vi ett paket från Vilma och vad är det här? Våtservetter i doft av melon. Man bara, den doften tycker vi absolut om, så tusen, tusen tack. Åh, kolla, hon har lite Kylie Lipkit. Vad fint. Nej men gud vad spännande, gud vad spännande. Men gud, det här är ju tungt. Oh my god. Alltså, ser ni? Ser ni vad jag ser? Hur kan man vara så jäkla duktig? Alltså, alla ni. Alltså, varje gång jag får en bild på mig. Alltså, jag förstår inte. Alltså, vilken talang. När jag säger att jag inte kan göra streckgubb. Alltså, jag överdriver inte. Alltså, jag förstår inte hur en människas hand har gjort det här. Alltså shit. Alltså tack och så liksom inrama. Alltså tack från botten av mitt hjärta. Alltså verkligen. Alltså guys, ni måste få se. Splay har en samarbetspartner. Och den här samarbetspartnern skulle skicka så här påsar med typ några chokladkex eller något till dem. Och tanken var att de skulle få, Splay skulle få 30 påsar. Var någon som sa, alltså ni måste se det här. Då har de liksom fått först och främst den här pallen. Alltså förstår ni hur mycket det här är. Plus allt det här. Och sen tror jag att det stod mer någon annanstans. Vart är den här killen? Det var en snubbe. Han bara, du kan ta. Och det kommer jag absolut att göra. Men jag måste bara talk to him innan jag börjar liksom roffa åt mig. Ursäkta. Mm. Vad är han som du satt och snackade med? Han gick där då. Man kanske har gått hem. Åh, för att han sa att jag kunde ta några sådana där. Men jag vill bara så här, dubbelkolla med honom. Sådana här chokladgrejer? Ja, det fanns ju några stycken. Ta hur mycket du vill. Är det sant? Gud ja. Jag börjar gå och köpa en resväska. Nej men så guys, förstår ni hur mycket sånt här de har? Alltså det är helt sjukt. Det roligt, hade jag varit stark då hade jag tagit den här och burit iväg. Men nu kanske man kan ta typ alltså en sån här låda tänker jag. Så guys, nu går vi loss här. De sa att jag bara kunde ta för mig och ni vet att jag är inte den som är blyg. Så att de ska få se att jag sannade deras ord. Dock, alltså mörk choklad, not my cup of tea. Så att vi kör lite mjölkchoklad och vad var det här? Karamell. Perfekt, jag ska ju möta både Joel och Marcel ikväll så att de kan ju få några påsar. Även dem så slipper jag gotta i mig allting själv, eller hur? Guys, aj! Alltså jag orkar inte. Guys, så ska jag snubbla såklart. Vänta, nu var jag var ju nyss här. Det är så typiskt. Där är jag, I'm on television.
Gud vad länge sedan det känns som att det var guldtub. När var det? Nej men seriöst, alltså man kan inte säga till Amira Kroti att ta för sig och tro att jag ska ta två trötta påsar. Man bara, jag har lastat upp för ett halvår. Alltså guys, jag pallar inte. Alltså jag spyr så mycket på SL. Alltså förlåt, men att det är en kvart tills tunnelbanan går. Åh gud. Ja, det står att de håller på med någon så här banarbete så att tunnelbanan går var 20:e minut. Alltså SL, förlåt, det blir dyrare och dyrare. Avgångstiderna sämre och sämre. Att passa tiderna ännu sämre. Alltså är det någon som vet vart de här pengarna går någonstans? Alltså jag menar just för att de höjer priset hela tiden. Vart går pengarna? Det går ju inte till att göra liksom så här kollektivtrafiken bättre, har jag förstått. Jag vet inte, de kanske lägger det på typ kaffemaskiner till förarhytten eller något. Alltså guys, jag kan inte hantera liksom, ja men så här stress, jag blir stressad av att vänta. Så att nu har jag liksom öppnat en sån här och sitter ensam här. Och alltså jag har Joel i telefon, tack och lov. Men jag känner mig jättesorglig som bara sitter och äter. Dock, det är kex och det är choklad. Så man blir jävligt törstig, så att vi måste köpa något att dricka. Okej guys, vad är vi sugna på att dricka? Ska man ta typ vatten bara? Eller ännu mer? Gud vad gott. Fast Joel, du vet att jag föredrar vatten. Eller en kolla... Nej, Fanta i bruset. Eller ska jag ta vatten? Och jag, nej men alltså det, jag kan få som beslutsångest över de oviktigaste sakerna i livet. Jag har hoppat av på centralen nu och ska in på Lens och se ifall de har någon så här färgstarka, glittriga pennor. Jag tänkte gå till Panduro, men alltså jag pallar inte, utan Lens ligger ju i anslutning till tunnelbanan så att det blir enklast. Sen har jag massa vita papper hemma, så att den jag behöver egentligen är pennor, men vi får se vad de har här inne. Men gud, alltså jag har liksom gått runt i en evighet känns det som. Så gick jag fram till en tjej och bara, hej förlåt, jobbar du här? Hon bara, ja. Jag bara, men perfekt, vart har ni så här papper och pennor och sånt? Hon bara, det finns inte. Jag bara, va? Hon bara, nej. Jag bara, har hela Åhléns varuhuset inte papper och pennor? Hon bara, jo, men inte på min avdelning. Alltså, förlåt, med all respekt, jag skiter i vilken avdelning du jobbar på. Om jag kommer och frågar dig som en kund till Åhléns, vart finns papper och pennor? Svara bara. Okej, guys, vi ska se vad de har. Jag tänker, ska jag köra så här singelpennor? Eller ska man köpa typ något sånt här, du vet, där man får massa pennor? Då var pennorna fixade, så nu blir det raka vägen hem. Jag ska städa lite, förbereda den här skylten med Marcels namn på. Typ det. Kolla guys, jag håller på att förbereda för fullt. Jag kommer skriva ut bokstäver när som helst här. Och sen ska jag ta den här rosa pennan och fylla i med. Och så ska allt upp på... Jag har tagit så A4-papper och satt ihop. Och sen har jag tagit så här puderrosa presentpapper över. Jag hoppas det blir snyggt. Så guys, nu är allting färdiggjort och Joel står här nere, så att vi ska ner, möta honom, hämta hyrbilen och sen är det faktiskt några timmar kvar tills vi ska vara på Arlanda. Så att Joel har inte käkat, jag har inte käkat, så det blir middag i Mall of Scandinavia. Jag och Joel Wetzel, hello hello. Jag bara, hallå. Vi har precis kommit till Mall of Scandinavia, så att nu ska vi hitta vart vi vill käka föda. Och sen kommer André hit, han kommer följa med till Arlanda, superkul. Joel sa precis till mig, han bara, varför sa du Joel Wetzel? Alltså fattar du, jag nämner ju aldrig Joel vid efternamn. Gjorde jag det? För jag kom, är du säker? Och då sa jag såhär, jag bara, nu är jag i Mall of Scandinavia med Joel Wetzel. Vad stelt. Nu är jag med Joel Wetzel. Ja, vi bestämde oss precis för att det blir Max. Joel älskar Max, jag är rund och go, perfect match. Guys, förlåt, jag glömde visa maten. Jag brukar alltid visa vad jag har beställt. Men det var så gott så att jag har ätit allt. Det finns ingenting kvar typ. Joel bara, det finns visst kvar. Man bara, nej. Men om jag ska vara helt ärlig med er, så måste jag gå på toa och bajsa. Vi är inne på Hemköp nu och kika lite. Rosorna var jättefina, men jag är inte kär i Marcel. Det känns lite opassande. Den här kändes så här superbögig och härlig. Alltså en rosa bukett. Oh, vad tycker du? Vi kör. Alltså till Marcel. Det är så här, vad ska jag bara, en blå?
Man bara, nej, rosa. Okej, okay, guys, ni vet hur jag fungerar när det kommer till att hitta ut från parkeringshus. Jag ska göra mitt bästa, så jag lovar ingenting, Joel. Alltså, om du inte kommer ut nu, det är precis framför dig, då kommer jag. Men jag får inte köra rakt fram. Habibi, vem måste du? Här kan jag köra. Vem är som du? Benny med driftig, Benny med hyrbil. Benny kör vart han vill. Just det, vet du vad jag fick för kommentar? Nej. Kan du och Joel sluta leka orten? Man bara, nummer ett, först och främst så skämtar vi. Nummer två, jag är född och uppvuxen i orten. Ja. Det är som att säga till en så här svenne, bara, kan du sluta vara svensk? Nej men gud, jag håller på att köra, oj. Men gud, jo nu. Är det typ bilkö här framme? Är det så många som ska ut från parkeringshuset? Åh jävlar. Oh shit. Gud. Man bara, det är liksom kö för att få komma ut. Alltså det är så jävla så här, kolla. Jag och, eller speciellt jag och Amir är så vana med att typ så här uppdatera story och sånt där. Men nu kan man inte göra det, för vi får inte avslöja. Ja, Marcel kommer ju kunna kolla, han har ju vett. Jag har inte fotat mat eller någonting. Nej, och Marcel har, jag pratar med Marcel såklart. Men gud, du måste ta bort så här, där man kan se vart man är. Men det har jag tagit bort innan det ens kom typ. Det var det första jag gjorde. Ni vet den här funktionen där man kan se vart ens vänner är. Alltså var det har först. Har bort den på Snap också? Vadå, vad tänkte du annars? Hitta vänner. Nej, det har jag tagit bort, det, okay. Alltså det har jag använder inte. Nej men på Snap, den här nya funktionen, kan man ju se vart alla ens vänner är. Alltså guys, om fel person använder den här appen på fel sätt, det kan bli knas. Så att ett tips rakt från hjärtat, gå in på Snapchat och ta bort den här inställningen, så att man inte får upp er på kartan. För att det går att se alltså exakt vilken gata du är på, allting. Och jag vet inte, jag får en dålig magkänsla. Alltså det kan inte sluta bra. Och sen vet man att många som använder Snapchat är så jävla unga. Och som sagt, det finns idiotet halt. Så att gå in, alltså gör bara det, för er skull, inte min. Just det guys, jag tror inte jag sa det. Andrea tar tid på sig. Så att jag och Joel har liksom hunnit käka, varit inne på Hemköp, jag bajsade typ en kvart. Och han är fortfarande inte här. Så att vi ska ta bilen och köra till busshåll. Vi ska köra till busshållplatsen där han kommer kliva av. Och så får han bara hoppa in i bilen lite fort. Och när jag kollar på klockan nu så är det prick 2 timmar tills Marcel landar. Men jag blir så här. Alltså vad ska vi göra? Alltså ska vi bara så här köra i cirklar i stan? Det är inte heller kul. Så jag funderar på om vi bara lugnt, sakta, ingen stress, ska köra till Arlanda redan nu. Och jag menar, det finns ju fett med fik och sånt. Och en frappino vore gott. Vad är det dags för? Kuk. Whitney. Okej. Okay. Dags att betala. Pappa betalar. Pappa betalar. Han där borta vill du nog säga något. Hur gör man nu då? Var god, vänta. Hello. Ska betala? Ta en del av biljetten. Ja men hur gör man då? Är det bara kör nu? Ja, kör. Hej Andrea. Hej. Ja, det är man vill jalla. Jo, om du äter Max så kan jag ta en blåbärs så här lyxshake. Oh, då kommer jag skita sönder. Ja, på tal om att skita sönder, Joel är och bajsar nu. Och ja, vi dödar lite tid. Marcel svettare flyger. Sa jag det? Eller var det Joel som sa det? Gud, man blir så förvirrad när flera vloggar samtidigt. Joel sa det va? Ja. Okej, men då har jag nog inte sagt det. Marcels flyg är försenat en timme. Han skulle vara här 23.15. Men nu landar han 00.05 istället. Så att 50 minuter är det försenat. Väldigt drygt med tanke på att det inte finns något att göra här. Men sen är jag så sjukt taggad på liksom vad vi faktiskt ska göra. Så att det kommer bli skitkul. En av oss kommer få stå med skylten, ja. En annan kommer stå med ballonger. Och en annan kommer stå med blommor. Så att han får ett fint mottagande när han kommer hit. Alltså guys, det kliar i röven, skitjobbigt. Alltså jag skojar inte. Nej men alltså, va? Vad sa du? Okej, okay, klia. Så i, alltså. Ja, alltså det kliar i röven. Ja, fy fan, det är så jävla onajs. Ja, visst är det fett jobbigt. Man försöker, man bara... Jag brukar sätta mig mot en bänk då, om han är mitt stan helt enkelt. Brukar grida mot kanten och bara... Hör du vad han säger? Sniglar han också. Och gud, sniglar ni också, det där var kul. Guys, alltså vi måste fördriva lite. Vi är ute och vi bara går. Andreas ska ta en cig, så vi är ute en snabbis. Och alltså det är så här, ska man typ så här döda tid på en flygplats för man vet att man ska till så här värsta nice resmålet, då går det fort. Vi ska... Nej men gud! Jag trodde han skulle köra på mig, så kom han på den sidan. Vi ska...
Kärmota! Vi går över här. Vad gör vi? Vad gör vi här? Alltså jag bara gick. Okej, men vi minglar väl här. Det är en barnvagn där, eller? Ja, oh, Joel sätter i barnvagnen. Det är så ont i mina efter. Men sätt dig då. Men jag... Men sitt ordentligt. Lixi! Vad jobbigt. Vänta. Vi bara kör ner härifrån. Oh, men gud, vad håller ni på med? Det här är faktiskt någon annans barnvagn. Man håller på sådär. Det står Stockholm och Arlanda Airport. Vi har precis... Vad var det? Ballongerna. Aha. Här är ballongerna. Vi ska blåsa upp till Marcel bland annat. Men vi har precis minglat lite i bilen. Vi kände att det blev lite tråkigt att sitta där inne och bara glo. Så att vi har suttit i bilen typ en halvtimme, lyssnat på musik, snackat skit. Och jag ska precis fylla på parkeringsbiljetten. Och sen blir det faktiskt in för att vänta på Marcel. Alltså jag börjar bli jävligt taggad. Alltså han har verkligen jag messar honom nu för att han har wifi på planet. Och han har verkligen ingen aning. Han tror att han ska ringa mig när han har landat för att han ska få sällskap i taxin hem. Men I'm gonna be here and waiting for him. Alltså åh, gud vad kul, jag är skit taggad faktiskt. Inte ni det? Nej, jag skojar. Vad seg är dock. Marcel skulle landa 11:15 som jag sa innan. Men han kom hit liksom 11:55. Och sen ska jag köra med André, via Joel, via Marcel. Ska du köra hem mig? Nej, troligtvis inte. Joel är... Lämna han på gatan. Nej, men Joel är en sån här som man inte kör hela vägen. Vart är du bor, Tyresö? Alltså guys, du förstår André. Alla ni som bor i Tyresö, kan ni bara sluta vara fett jobbiga? För att man orkar aldrig åka hem till er. Man orkar aldrig hämta er. Man orkar aldrig lämna er. Ni är bara fett jobbiga. Det är jättemysigt och fint ute i Tyresö. Alltså Tyresö är alltså det är verkligen jättefint. Men alltså snälla, det är så far away. Hur stor blev din? Va? Hur stor blev din? Buskestur. Har du små lungor eller? Wow. Jag håller på att hjälpa Joel blåsa ballonger. Den som blir ballongansvarig. Du måste kunna hålla i dem också. Guys, nu kommer när som helst. Alla får visa hur ni ser ut. Hur ser du ut? Ser man så där ut? Ja, men jag skulle ha blå... Jag fick trötta ballonger. Ja. Fast det är skönt. Men det är, det är du som har köpt dem. Och du har fina blommor. Welcome home. Är du chockad? Oh my god, vad då? Hallå! Oj, det var en väldigt bögig vagn. Har du en regnbågsflagga till och med? Absolut, det köpte i Spanien. Drömmen, man bara tar ut din enorma vagn här. Alltså, just det, välkommen hem. Jag sa det precis till bloggen, jag bara nu kommer det pinsamt när ingen står och väntar på det. Och så sa jag nu, jag bara tack för att ni väntar på, så bara ser jag er, jag bara hallå, du är typ brun, eller är bronzer? Jag är lite brun. Ja, jo. Så här var det innan, och så här är det efter. Lite, jag har lite suttit hemma och jobbat. Ja, det är bra, det är bra. Och vi har rosa ballonger. Welcome home. Jag är helt i chock. Jag var verkligen inte förberedd för det här. Hallå, hur känns det, hjärtegull? Det känns så roligt att ni är här, så jag vill ju typ att vi ska hitta på något nu. Marcel, klockan är 1. Ja, vi åker förbi Max. Hejdå, tack så jättemycket. Jag kan ha kört dig hit, men väskan, den får du plocka ut själv. Glöm inte den andra. Eller den tredje. Älskling. Jag har så mycket packning. Ja, du har fett mycket packning. Dina kläder! Vill du ha dem nu? Ja, vi kan visa dem för vloggen. Marcel har köpt kläder till mig i Spanien. Vet du vad koden på den här lilla väskan där? Vad är koden? Gissa en gång. 0000. För fan vad du är dålig. Hur kan du inte få upp den om koden är 000? Alltså då är ju du efterbliven. Det där är någon annans väska. Nej men gud. Marcel, är du säker att det är din? Ja, kolla, den var öppen. Åh gud, jag blev så orolig. Nej, andra går inte öppna. Vänta, alltså, slip. Ja, jag tycker ta i med tänderna. Tänk att du är en valross. Okej, är ni redo? Är vi redo?
Där, vänta, det här är det här, jag redan sett det här. Det är riktiga Marcel och Amir plagg. Yeah. Yes, the work, yes. Nej, hallå, Marcel, har du en likadan? Ja, i både brun och grå. Alltså, du är världens bästa. Den andra ser ut så. Ska jag sätta på den också? Ja. Ja, nu är den ju ut och in, men det kanske inte gör något. Så här. Tänk er där med typ svarta jeans, en svart t-shirt under, alltså, moda work. Hejdå.